Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Nyfiken på. Idag släpper vi det här med hästar och trav och kuskar och sånt där. Och åker och tittar på en traktorgrävare istället. Och det är inte vilken traktorgrävare som helst, utan den är beställd på nätet från Kina. Och det är så att en jobbarkompis till mig beställde den här för 3-4 månader sedan. Och strax före jul då fick han den. Kom den container från Kina. Så att jag har varit lite intresserad av att titta på den där. Så att jag åkte och tittade helt enkelt. Hade ju lite otur med tekniken. Det var lite halvkallt där den stod. Så att kameran slutade fungera. Så jag tappade ju lite bilder och även ljud. Men jag har klippt ihop av det jag fick med mig i alla fall. Så vi tar och tittar på avsnittet så kan jag ta en sammanfattning sen. När jag tittar klart vad jag tycker om traktorn. Tack för att ni prenumererar och gillar. Då har ni chans att vinna en sån här mössa. Men det tar vi sen. Nu tittar vi. Här står vi med din maskin. Jajamensan. Nyimporterad. Direkt från Kina. Ja. Nej, men jag tyckte det var lite kul att skaffa mig en liten gräv och vad ska man säga, snöhjälpmedel. Ja, stor storlek är det också. Ja. Alltså jag tog chansen och beställde den från Kina med lite... Ja. En liten chansning helt enkelt. Men det visar sig än så länge. Nu har jag kört lite grann här. I, kan det vara typ en vecka? En och en halv? Och jag tycker det fungerar felfritt faktiskt. De saker jag har använt. Nu är det främst vart att skotta snö då. Men sen framöver kommer jag köra grävaggregatet en del också. Till lite små pussel på, här på tomten. Man har ju faktiskt tittat på, jag har ju tittat på en sån här skärv. Ja. År sedan tittade jag på. Ja. De står ju som rätt i kurs om man säger så. Ja, alltså det är ju så. Motsvarande maskin kostar, här i Sverige kostar ju, om man ska ha en riktigt bra märke så är det ju liksom 3-4 gånger pengarna. Ja. Minst. Och då är det oftast inga grejer heller till. Nej. Och här har jag ju beställt till då bland annat snökedjor, pallgafflar, plogblad. Skopan där den ingick. Och sen vedgrep eller trädgrep. Ja. Ja, men om man kan ta ner några träd eller någonting så kan det ju vara bra. Det är ju lätt att bara åka upp och hämta upp dem och ta dem till vedkliven. Ja, exakt. Lite smidigare än att hålla på att släpa och koppa upp i längder. Och kan man ju stå bra här på gården istället för att man står mitt inne i skogen. Eller otillgängligt. Jag tänkte på det när du beställde en sån här på kontakten och sånt med kineserna. Ja. Ja, det funkar bra. Det funkar superbra alltså. De är ju riktigt bra på engelska. Man själv kanske inte är supervass på engelska sådär, men gör varandra förstådda riktigt bra. Och inga som helst problem tyckte jag. Och var verkligen mån om att allting gick bra och informera hela tiden var maskinen befann sig någonstans. Ja, det var inga problem. Skrev jag ena dagen, fick jag ett svar i stort sett samma dag. Okej. Okay. Ja, det flöt på jättebra. Trots tidsskillnad. Ja, alltså man är ju också rädd för att de bara slutar svara. Ja. Men nu var det ju så att man betalade en viss peng och sen så låstes de där pengarna. Okay. Så företaget man köpte den av fick inte heller några pengar förrän leverans. Nej, okej. Okay. Precis. Så de släppte dem ju på. Ja. Så att det skulle kännas säkert från båda håll. Men den kom ju i en container. Ja. Hur lång tid tog det att få den från beställningen? Ja, ungefär 3 månader. Så att, men nu är det ju coronatider också som det var. Så att det påverkar nog en hel del. Men den kom med någon liten båt den här. Ja,
De kom till Gävle. Aha, okay. Sen tog de lastbil där med containerbil. Och det var ett svenskt företag då som tog vid i Gävle hamn då. SAS Cargo heter de. Och körde upp den. Och sen så när de kom i containern då har man en timme på sig att lasta ur. Aha. Efter en timme så börjar man debitera extra. Okay. För då blir ställtid för chaufför och så. Men de tar med sig containern? Ja, precis. Ja, du tömmer ut allting själv då så. Nej, men så det var jäkligt smidigt på det sättet. Ja. Sen är den då, hytten är inte monterad när den kommer. Nej. Utan den får man montera själv då. Då är det ju som öppet. Ska man se. Nu ser man ju inte det för nu sitter huven här, motorhuven. Men det är en öppning som är typ så här någonting. Så det var, jag hade ju lite lågt i tak där jag skulle hissa på hytten. För jag hade den mitt spel i taket. Så jag kom ju över med hytten så lägsta delen var jag här. Så då tänkte jag, fasiken, nu kommer jag inte över ratten där. Men då gick det ju att, då hade ju, bakdelen var ju uppkapad. Så jag gick ju liksom att skjuta den över hela alltihopa. Och sen var det bara sänka ner. Och sen var det fyra bultar. Det är liksom... Ja, det var ingenting. Nej, var det någon snabbkoppling för elen? Ja, två jackkontakter. Ja. Allt som behövdes. Ja, och allt som behövdes. Så det är ganska smidigt att få på hytten. Absolut. Det gjorde jag helt själv. Så det var ingen, jag hade ingen hjälp eller någonting sånt. Utan det gjorde... Så en gubbe, om man bara så man kan spela upp den i taket så är det inga problem alls. Sen körde jag in maskinen. Så att liksom körde in den under. Och sen... Plasta av och bulta på. Ja. Spännande. Ja. Sen starta upp den då. Ja, det hade jag gjort innan. Precis när man kör ut den från containern och sådär. Och där kan det ju vara bra om man tar ut den från containern. Om man vet att den kommer. Att man har någonting. Någon hjälp att dra ut. Beroende på vad man har beställt för prylar till den. Ja, men den där kom ju original med. Ja. Och den låg ju framför, inte på, alltså fast i maskinen, utan den låg ju löst framför. Och det här är ingenting du lyfter själv, utan den här väger ju multen. Så då får man ju ja, släpa ut den, dra den ut den med någon bil eller vad man nu har. Men ja, jag hade en liten minigrävare, den hjälpte mig då, för att dra ut allt. Nej. Sen var det bara att montera. Men som sagt, ingenting annat. Ingen belysning eller någonting. Allting bara sitter på. Ja. Så behöver vi inte göra någonting. Dra av skyddsplast. Ja. Nu kan du säga det lite sånt. Ja, precis. Det var en hel del för den här. För hytten var väl plastad? Ja, den var plastad med bubbelplast hela hytten. Ja. Vad är det för motor? Hur stark är den? Den är på 48 hästar. Ja. Men det är väl också något sådant där konstigt märke som man inte känner igen där, men... Absolut. Och reservdelar och sånt, det kan man beställa då på? Ja, och det tror jag mycket säkert går att finna här i Sverige också. Ja. Men absolut så kan man, det sa han, är det något så är det bara att hojta till så kommer vi att skicka grejerna till det. Ja. Det du behöver i reservdelsväg. Då har ju ett års garanti på den också. Ja. Ja, det är där man är osäker på vad som händer, vad den garantin står för, men... Ja. De är ju också måna om att det ska funka och att folk ska vara nöjda, annars är ingen som köper någonting heller. Nej, så är det. Och snökedjor var det. Mm, fick jag köpa till också. Så de kom ju på, de satt ju på när jag fick hit den. Ja, det var ganska rejäl. Ja, det är riktigt rejäl. Med mig som har tittat på de här, men man har som inte tordas. Nej, man vågar inte, man vet inte vad det är för någonting. Men jag tänkte, jag måste ju testa och göra en riktig chansning. Ja, men hur mycket kostar det då? Ja, det gick på strax över 180 000 allt totalt med frakt och tull. Och, ja. Så att,
Ja, det landar 180 000. Ja. Strax över. Men då har man ju många grejer. Man behöver inte kanske köpa alla saker heller. Nej. Efter, du kommer ju rätt långt med, ska du bara skotta snö, då kommer du rätt långt med en sån här skopa också. Ja, så är ja, alltså så här i efterhand kanske man inte behöver ha ett snöblad. Alltså. Det är man ganska fint ändå. Ja, det ska bli kul att testa framförallt. Men då fick du med pallyft. Ja, precis. Där ligger pallyftarna. Så det är en egen, vad ska man säga, upphängning för den. Så får du trycka på den där en och en. Och så kan man ju skjuta dem där beroende på vad det är för storlek, vad du ska köra för någonting. Ja. Det är väl standard. Ja, nej, men så du beställde den. Jag beställde den. Och hoppades på att den skulle komma. Ja. Och det gjorde den. Nu är den här. Nu är den här, precis. Nu är det bara saffrannarna på taket. Ja, men jag har kollat lite grann. Det finns ju på många ställen. Typ Jula, Biltema, ja. Finns ju att köpa det mesta. Är det några mer grejer som du skulle kunna tänka dig köpa på? Jaha, på Alibaba. Just nu känner jag mig ganska nöjd med det jag har. Ja. Nej, men jag tycker det var smidigt att köpa därifrån. Så att det, ja. Absolut skulle jag kunna rekommendera någon annan att köpa. Eller jag skulle lätt kunna tänka mig köpa framöver om det är någonting man skulle vilja ha som man tycker är kul. Ja. Kör du med de här små spakarna upp och ner. Ja. Släpper du ner högra. Uppe. Och där är vänstra då. Det är ganska snabb i hydrauliken. Ja, det tycker jag. Faktiskt. Och ska man behöva får man väl bara ha en gaspedal här. Ja. Så du får öka på trycket lite grann om du vill. Om det är tungt. Sen har du ut med skopan. Eller armen då. Lillbommen. Sen har du själva grävskopan. Den där är ner i hela. Den där är där. Och runt. Ja, men så är det. Smidigt är ju som sagt den där funktionen att man kan, om man står nära ett hus eller någonting, nu tar man lillspaken här och skjuter den åt sidan. Så kan du skjuta hela grävaggregatet. Slipper du ställa traktorn så pass nära. Det är mest effektivt att det är ett håll då. Ja, det har man inte. Ja, riktigt bra. Vindrutetorkar och bra belysning. Smidig liten maskin. Ja, perfekt. Nej, men vi får det också att den är midjestyrd också. Ja. Det blir lite smidigare att ta sig runt. Ja.